Hei, hei tid, så det atter her ved en nødgjent parti av Gjerstamal. Og vid det, så vant Anja Hansen, hun teker opp og hun redigerer. Og så det Ronny Petersson som teker seg av å få ljø så godt som mulig. Og så det Paul Fere og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Og Gjerstamal, så ja, jeg spyr en for Paul, hva ligger til hjertet der, Paul? Ja, til 4 Korinthbrev 13. Og jeg leser seg tro i første versene. Om så taler vi tungon människa och enkla. Men här är inte kärlek. Det vår en jövande malmor och klinkande bjötla. Om så har profetagav, känner jag ett löntarmal och jag allan kunskap. Och om så har vi alla trygg så jag kan flytta fjöt. Men här är inte kärlek. Det inte. Och om så böjde ut fata kom till föje. Det øye, og om så gjør lika mot å være brent. Men her er ikke kærløyga, beter til mer ånd. Det er vi også om i samband med resten av kapitlet, men også i samband med Anna, som gjør seg alt annet, og som kærløyga mat til, altså godt kærløyga. Ja. Det också om Guds kärleka i jakten skriften här, så det helt avlösligt knytt av honom. Tog god kärlek. Ja, tog så älskar god heimen att han gav sånt sin långbarna för kvart han som tror han skall inte förtäpas. Men här var ett lov, va? Ja. Så det kan inte sägas bättre. Nej, det helt visst. Till helt visst och är det Jakob som säger att tog god kärlek? Ja. Det är Johannes. Johannes alltid, ja. God kärlek. God kärlek, ja, nettopp, ja. Det är Johannes. Så allt så honom till och i kärlek. Ja. Och så tar vi också om vad han älskar till rocken. Ja. Så det gör det så mycket gott och också det som ständer i Esbrand 2. Jag tror jag är det frälst. Vi tycker att det är inte att det kan själva till gav Guds. Det är inte versk. Så andra ska rösa sig. Och så heter det att vi vet oss små i hans ära. Skapt och i Kristi Jesu. Till gavverk. Som gått fram undan och lagt röjar. Till åkna liv och i. Så han knyter allt det här samman och i åkken. Som har vi läser i Rombrand 5:5 att kärlek Gud ser uthelt och görs nockara. Vi har hela andan som giv nok ner. Ja. Och han säger att av vånen ger inte det skammar. Alltså han vån att han är här vid sån kärlek. Ja. Ja, ta brøyter myndene av hvor god så avmeddelende vi mål til som vi mennesker hele tiden ofte har inntrykk av, altså. Jeg halte ikke mennesker har til inntrykk av at god en tydning av mye personer, men han så høyt hevjaver at det ikke noe som jeg kan forvente at jeg har kontakt med han så fjærer og skal jeg gjøre meg nærmest som helst vån at jeg har samband med han, så må jeg røyne å pynte på meg selv for at jeg kan taknast honom. Men det jo en fullkomlig skivmynd. Og jeg vet ikke, vi først møter du eisnesten her og i året vi pratika, at han vil framstille av som en person som du ikke skal råkne vi utan vujare. Men tar så läsa om denne kärleken att du så älskar god heimen att han gav. Gav sån hin einbarna. Så bröt det ju allt. Ja, det har jag också om det är också min uppväxt och att den kärlek som då vuxter med och bär föräldrar mojen och ja, de allra flesta människor som den kände, ja. Så talar jag då störst till mot hjärta. Är det omgången och kärleka så fyllt ju tryckten vi. Då märker det heter äkta. Ja.
och inte konstigt, va? Det är allt det som är konstigt, eller som människor bara röjna av vera, eller göra akkurat som du säger, Johanne. Det är helt inte i röntena. Nej. Och Paulus tar sig nästan om dessa röntena, rimsastän och i bröven och nämner till här att vi är inte slöjtjer som inte stannar röntena. Och kommer in och att det är tryggvande nettopp vi tog att han inte att de skulle stanna röntena. Och så må han gärna vara som han inte ständer röntena. Hvis de kunne vinne inn til å standa røntene. At det er korintbrøven, altså hoksene når det er bæg, og i det fyrre brøven og særlige kommer det fram. Ja. Ja. Ja, her er det ikke interessant. Altså, jeg har en sånn kjenslig av at jeg var yngre. At korintbrøvene til var, og korintsamkomma var en sånn forferdelig samkomma, og av og ofta ble lusla i så ring og ljøs, så har man sin inntrykk av at brøvene ikke var noe særlig helter, ja. Men det er ganske tvers imot. Jeg halte faktisk at korintbrøvene er noe av det aller viktigste vi har. Jeg alle har tydning brøvene på hver som måte, men korintbrøvene har noe som vi kanskje ikke akkurat så ikke alle ærestes. Jeg halte det til tog at de er i skriftene. Jeg er så øyelig glad for det. Ja, det er samme sier. Ja. Helt annan standard. Ja. Och du nämnde ju också Aren och Galatbraun att verset som ja, jag kan tog till. Ja. Här är han säger faktiskt i Galatbraun så säger han tvärfärnar att allt värre om, va? Att han säger alltså en som är ordentligt tydning, och han säger här i Galaterbrevet 5 och vers 6 att i Kristi Jesus hävdar ju inte att toja om en är omskåren eller omskåren, det vill säga alltså göt eller hedningar. Allt värre om att ha trygg som virkar vid kärleka. och ja, jag har hittat eisen här. Ja, til nästa kapitel her, i 6 og det 15. verset. Her sier han at du kvarst til at være omskåren eller til at være omskåren er nækka, nevnt samme atter. Og her sier han alt værer om å være nødgjørskapninger. Ja, sånne skapningen som er ujakom, og som skriver stenter, altså, om de er nere Kristian nødgjørskapninger, og det gamla är färre och det gamla är vårt nytt. Och allt är det från gode som oj Kristus är samt i oss vid sig själva och gav oss tjänar sottaren. Alltså det klinkar ordentligt. Ta ju vid också om att det är. Hur ska jag säga? För mer är samkommande i Korint. En samkommande som är perfekt väl ägna till att lösa alla hos enlökare. Akkurat. Ta det också om hos det var i upprona. Ja, faktiskt är det så alltså som Paulus säger halt i Rombraun om att det är att okkara veikleikar tar faktiskt visa och framhäva Guds dikter. Ja, det gör det. Ja. Ordentligt alltså. Visa tog att vi så kus går han där. Jag husar till döms om att här vid nu hick man inte vet hur långt man blir för gammal så där. Men Ingrid Arne så hukt man en ser av kvar större var lustleis och blöv någon så där. Och så hukt man ett kröv någon. Vad krävst? Och jag vet inte hur man hukt typ man ofta hemma gott arbete och så där och vad har jag grund till hitcha men det bara så förvittna. Og jeg forvittne som så ikke at det kjenner ikke det at det kommer til hus, det bygger godt og alt, men det finner vi akkurat hver hus til sølge og ikke. Men jeg kan godt føle meg rakten av omkring størven som var lyst etter, tog at jeg oppfylte ikke krøvene. Men så her var omkring løsninger eisende ved jeg sier, ganske mer nødgjør tog, Kvar och det nästan vi lagt upp till att vi kräver ju inte av där vi släcker ordna allt.
vi ska göra allt då, som krävs till att du ska kunna göra det här till arbete. Ja? Och det lyser av medaliga gott och i Guds ejorna. Tog vi halta ofta att vi må leva upp till så krövna så vi halta god häver till okon. Men han vill helst släppa fra nögrun till okon. Alltså det gamla färre som du citerar, ja. Och det var nytt. Och det här utfra till nutja som han har skapat att han formar okon och ger okon förfyra. Och det alltså bara att han tåsar om avväxt och liv i okon så det ju antans avväxt i okon, hansar avväxt i okon. Bei vi kärleika, glei och fri och allt tog som allt det som människor innast inne lunchast efter. Ja, det som Jesus säger i Johannes 15:16 att det har inte utvalt mig. Akkurat. Jag har utvalt dig. Ja. Och jag har sett dig till att vi ska få ut och bli avväxt. Så avväxt så tycker jag kan vara vi. Så färgen kan geva att det kan allt som du ber om och i navn och mojnen. Alltså. Allt är en ente som har allt att isär. Alltså. Ja, akkurat. Ja, och ta minner detta med oss nu här och i sån här sättningskapitel av Korintbrevnen, 4 Korintbrevnen. Ja, att han hällde fram via säga om hända kärlökan. Och kärlöken längt med han miltor, han blir ikke øvont, og kärlöken reipar ikke, han blastar ikke opp, han blir ikke av søvnlig at, han søker ikke ut egna, gøymer ikke akk, tilråkner ikke dittla, han gledes ikke iver øvratvise, men gledes iver sannløyka, han brøyer iver alt, tror ødlån og vånar alt, og tåler alt. Og også seg til, hette den investeringen han har gjort oi okkom, han har uttalt sin kærløyker i hjertet vi, at ødlån er sin egen løyken som finnes, og i gode, og i okkom. Ja. Till det samma. Värst som han har kallat oss till. Att vara till lika som han bor i. Tog jag att vi är tjockar äckna, vi är dörstkäpt. Och han vantar att vi är han och lika med oss. Jag har omkallt följt det som några tvang att det är. Att det är tvangsinlagt till det. Nej. Men bara inte med oss att släppa att tjeva honom till som han öjer framan undan. Och nöjta då. Det är akkurat det. Det är nämligen här i Sättna Korint i 5:e kapitlet som du varit inne i Johanne att han säger att kärlek i Kristus tvingar okkorna. Det är ju ett kärlekstvang är ju ett helt något annat. Ja, det är något annat. Det är alltså ta är det som Eisen till lärsarna säger att det blir tecknet till avhöringar här i Jerusalem att vi kunde ju inte låta vara vi att tala om det så där säga och hörsta. Och det är kärlekstvang att du kan helt einfalt inte låta vara. Ja, det kommer fler för fyra och i Sättna Korintbrev heter vi. Vi har missat att inte med ut ja. Och jag var inte så vi nämnde så det kan gott vara vi nämnde det men särskilt är så tojerna som färden är så jag börjar att märka det att likan som är gången till grundare som skriver ständer att han säger det här i 4:a kapitlet och i Sättna Korintbrevet och kapitel vers 16 alltid ifrån att vi missar tojer som ut om så utvarsmänniskor gång till grundar så ändrar nog just av invarsmänniskor därför det. Och så ser han till trångt ockara. Och till vara en särskild glädje att han nämner trångt ockara så att gänga till grundar. Till det menar vi. Att det är hon som viskar och i större och större givetflå är vi av fyllning av dörd. Och det tog vi till att känna för jag men det är känliga. Känliga tøymlet, det är känliga rävet. Och att uppleva att han trångten viskar det motsatt örslite. Ja. Det kan bara upplevas. Alltså. Det kan du inte göra något till hända, men du letar det hända, vet du. Du säger tack för det. Och så får detta lyfta igång till njut där. Att det himmelska blir så helt otroligt när.
närvarande. Inte det att du føler till att vara närka. Men du känner att du kommer in i det som går till alla det här livet i. Ja. Ja, hade ju helt en standard. Hvis du tenker det helt naturliga, så det nok så rettelig sorgfullt å søtja at evner færa vi altsnåna. Og det jo, innenfor utrått, det jo rettelig tulliga. At så, at folk som vet alltid det å bli ung, blir for gammel til å spille et eller annet håndboll eller fotboll, eller hva det skal være. Ja. Og nu har jeg ikke ångret det at vi planer noen her, jeg bare vil avskåre dette kjennes det. Men jeg kan bare fyrstille meg at han var veldig ikke sorgfullt tjæsene her, støttende spillere noen, at suttja til at han var iverhaller, at han yngre, at nå orsker ikke denne lykke kjøtta. Og ta prosessen langt vel i gang da. Men annars, naturlig å se, så hvis ikke sjuka gjør skaltande, så går det så øyla lujande. Går øyla lujande til, og vi tilpasser okkon til nødvendig omstøvnar og i likhavnene. Men så fyrlas hettene, så kommer et skjeringspunkt, et ventepunkt hver og i at, ja, nu må man bare konstatera at jeg altså ikke ung langer. Altså, den største sikringen som ved ta og jeg ikke kunne standa med å arbeide. Ja. Tog at jeg skilte det ikke. Jeg vil ikke gavtaka det. Altså, jeg sjalvor, må vilja. Ja, akkurat. Men så mynte jeg meg av altså lyftene, at tog antallet lov kan bli mengan betre, nøktar gerande fyrir til etter dette. At du ikke skal fære atter til det daglige arbeidet, som du elskar i, at du utdenna. Og du elskar sånn urslit i avtøy, men nu det jeg som alle med oss, det var sånn urslit i av, det du brukar til en alderdom til. Akkurat, ja. Altså, hvis vi sier det bare bort fram. Ja. Det som til et lov, det som bygger vi i hjertet til noen, eller gjørsten da tryggvante, som han sier, det fløytel. Ja. Vi andar munnen, og vi andar munnen kærløgjen til god anten, og alt vet, hvis jeg tatt det akkurat som han sier, at til som, alt vet som vi ankom for anlitt, noen aspekler dårlig gods, vet være ombrøytelse om og vind, fra dårlig til dårlig som herren er. Og dette nå. Ja. Dette ikke ta. Nei, dette nå. Nei, det nå. Dette noe som kan være, og utrolig, jeg har et avmetalt avvis av oss selv, og så at jeg som så tjokken til høyre oss. Ja. At det sånn som skriften lærer. Ja. Og det en fantastisk kompensering for til like til lujande fer og for kjøter til det så blir eldre. Men at han fittlingen av hans nærvær, ja. Faktisk fittlingen av tog som kommer, ja. Som vi vet til, ja. Det langt i okken. Og det gjør til at det vi blir ikke fremmant. Det ikke bor i okken, og vi kjenner han, altså. Og han ikke noe dæpørst, han ikke noe mysker, tverstemåter, han altså, fylt av rettvise fri og glede i okken, vi hele andre. Det akkurat som Johannes sier, at god til ljøs, sier han her. Og ikke mysker i hånd. Akkurat. Ja. Og myskre vøyker, og et sanna ljøse lyser langt, og sier han i Nørensted. Langt og her, lyser til, fire til, og oi til, og utfra til de mennesker som trønner med. Altså, ta god slipper at ta seg vi akkurat, altså, personlige, og sier akkurat som Ta det på det høgste. Det kan ikke være høyre. Du tar bløyve skriften samtalen, altså samtalen skriften. Som han også sier Moses, da han bønnen til Moses, i Salme 5 og 91. Jeg halte tann bønnen, jeg halte vidt ångt jeg har nevnt den fremme noen,
Men han säger till paven så äcklig innerliga mata. Till Moses fick också ta en vittnesbörd från Gode ta i nettopp ta i syskenen tjänen, ja. Aaron och Miriam. Det lukar som missonte Moses att Herren talar i bönös vid han. Och hever Herren i kjøsene talar vid okkom. Sier det, ja. Ja. Og Herren hørte jo, og Herren tog en samtale opp ved deg. Og forklarer i syskenen hvordan han heter med Moses. Det var ikke det at de ikke kunne brukes. Men ikke til det som Moses skulle brukes til. Da. Og tog tankte på å bare lese seg bare versene. Og i Salme 5, et løgn 5. Hvordan han understryker dette personlige og i hans løyve, som han praktiserer i, altså dagliga. Vi herrarna, da han taler vi han. Og ta stendet så løs at det heter bøn etter godsmannen Moses, og heter det Salme 5, og det heter så jeg leser 5, da sier han, han og sitter i løvtens haksta, og bøyr i skokkens alvalda, sier vi herran, självmöjt, bargmöjn, godmöjn, som löjtig av, och så att det nödgen dörrande, to herre självmöjt, säger to, hin haksta hever to görs till bostadstöjn. Det ska långt ilt hända. Alltså det hända samtalen vi herran. Och här har vi ett döme om att det är bara vid havnar ta och kort för vi tätten i rom och så kort ut av tofter så skulle de bara tränta men ta kommer en person där och stäcka med och säger det. Att man snackar vet nu på en vägen och kanske skaffa något rum av vero i. Jag säger jo kom bara ner här. Jag har nog Slånstein. Hej handlen här så hitta ta. Ja. Och vi får upp på kontoret till honom och så fyrer han med så ett vantamål. Och så säger han gör det den grönliga. Så säger vi han så visst du nu säger detta vi herran som du har sagt vi med. Så räknar vi han löser målet. På en väg. Jag kan inte lösa det. Men han kan lösa det. Jeg får ikke gang til å løse det. Men han løser det. Tog to hans her. Jeg visste det at det som var kommet til seg som onker i Klaksvik. Her lærte jeg henne kjenne. Og tog stekker jeg meg. Og så har jeg sagt dette ved han. Da ble han ytler. Og han sier, nei. Anken annar er skilt i hesen åt han er. Og nå fer jeg ikke til herren vi tog, som jeg selv har vært gjort om. Jeg sier, nå skiljer jeg ikke, sier jeg. Hva annars skal du fære til herren vi utan det som du selv har vært gjort om? Så har du ikke annet fære vi. Og til det han vantar til nå, kommer til søgn vi tog. Nei, så skulle det være vi. Ok, ja. Og så var det fontren livår, og han fær, og jeg fær så neste tur til havnar vi Trønda. Og jeg sa han ikke lenge tog henne mannen, men så en dag jeg kom til havnar, nå kommer han i møte med, og han strålar som han sjål. Jeg sier, hva nå? Jeg gjør det som du ber med, og alt ble godt. Ja, sørst du. Ja, alt ble godt, ja. Jeg tror ikke jeg nevner hva det var. Altså, det var en fullkomlig brøtte med over. Ja, sørst du. Og jeg påstande til at til som tryggvande, og til som ikke tryggvande, vi kommer til herren, så kan du omgengast han, akkurat som han sier i salmen om, ja, som viner vi omgås herren til som møttast han. Og satt malet hans skal være taimon kunngjør til sida. Satt malen tjånen. Satt malen tjånen resen. Ja, vi kunne omgengast han andligt til andligt. Som tar en annan med over tås av en annan man. Som han sier om Moses vid Miriam og Aran. Ja. At det er man så sier her i Hebreabraun, og vi da var nevnt også her, og i halte jeg tilbake, og i 8 år i Tutsje,
Han säger om sattmal att man ska göra. Ja, pass. Han säger här, han säger alltså, tar han så teker sig på sattmalarna, så är den fyrre sattmalen gjør i middelen herran og mennesker, altså, det er østfolk og jødafolk, ja. Men den ene parten var jo fullkommen, den parten var også fullkommen. Og det gikk det ikke. Det gikk det ikke. Og du sier han her, kan lese sin Hebreerbrevet 8 fra vers 6, men nu hever han, altså Jesus finner så mye bedre tjeneste som det bedre sattmalet. Han medlemmar av fire. Ein og i grunder og bedre lyften. Til hei fyrre var avlastande, altså gamle sattmalen, så er ikke vi leit etter steg for øren. Det jo lastande år. Han taler til herre, da han sier, det koma, sier Herren, da jeg skal gjøre nødjan sattmala vi hus Israels og hus Jota, ikke sattmala som han gjør vi fedret herre, han der tog i håndherre at leie der ut av Egyptalandet, tog, der var ikke verand i sattmala munnen, og jeg leie ikke ut av sier Herren. Nei, hette sattmalen jeg skal gjøre vi hus Israels etter der det sier Herren. Og så sier han, jeg skal legge lover munner og i sinnet herre, jeg skal skriva ter og gjørste herre, og jeg skal være god herre, og de skal være folkmøtt. Og så det her, at de skulle ikke lære hver nasta søn og hver brorsøn og si kjenn herren. De skulle alle kjenne meg, fra hinnom minsta middelen herre til hins største. Jeg skal være årettvis herre nøyer og ikke minnet langer sintet herre. Og det er så personligt og dyravarst. Helt annan standard. Ja. Ja, det det. Altså, han skapar et forhold inn i okkon, som fullkommen, og som han sjølver i okkon. Jeg var sent opptidsen av i morgen og ikke jeg. Nå jo Kristi Himmelfred der i morgen, nå tar vi takk hette opp, og jeg var inne og at her vi sikningsene, og at han kiles fra dem, vi leser Lukas 24, ja, at han litt han henter seg og siknet her, og medan han stender her siknande, så var han litt opp. Og så ganger seg her det han til så kvitt som der kommer, og hele anden kommer, talsmauren kommer, som i verleggen han sjølver kommet til okkara og i andan. Og det så vansikt. Jeg sier, altså nu sier jeg til barst ut, til jeg har lært i jøkkenen mitt forholdsvis lenge lov sammen vi har annan, at det tjattnan i evangelien, det at Herren kommer og teker bygg i okk, og gjør okkon til sin bostad, langt her og nu. Det tjattnan i evangelien, og bensje fire, at den verlige tjattnan i evangelien hon lukka som blir bypassa på en eller annen måte, og så man fått oss om himmel og helvete i stedet fire, og folk blir helt allukkelige, altså, de vet ikke hva det er det ivast, men da vi kommer den veien som Guds år lærer oss, vi trykk av Jesus Kristus som fullgjørende versk, og kjenne hans lov innan i oss. Ta det som vi synes i sannsyn, ta det lange himmel her, tog sinte fire given der, og det som han enda i vi her, det var, tog jeg skal være årettvist her og nøyer, og ikke langer minnast sinter her. Og det brøt alt. Altså, så det omgängst han nok. Ja. Altså, han kan også når det brøtast. For det som han har sagt. Det bare så. Det så läst, ja. Og tog jeg hov med at det atter og i sånne 13. kapitler, Galles kapitlen, där han säger att vi känner i bråten och vi profiterar bråten. Men så säger han, men ta i fullkomna kämor skall till allt som vi bråten få ända. Alltså, du nämnde nätbet här att han kommer byggva. Han fullkommen. Ja. Och tog vi då som fullkomna i honom. Och här finns att det inte innerliga samfället vi han som vi tar oss om. Ja. Og det
Och som är ond alla människor heter Paul. Alltså hvis det var rönt där självor. Ja. Så måste hon ha öron till att vi det löser till från sån ekvom. Det är akkurat det. Som annars spinter öjden ekva sån. Ja. Och han säger också här att jag var bad, talar som bad, också som bad. Men jag var med och lägga ut av vansliga. Och nekva det vansliga som hanger upp i och antaliga tala. Det att vi utvecklas inte. Hvis vi bara blir bad nå. Nej, nettopp, ja. Jag minns han fortalte om en baden, ja, hesten med åren. Han väldigt vitt av en bygd till färgen och här sätter baden och han var så otroligt hotig som baden. Det viskade som om det var så innerligt uttryck som det levde i och det passade så väl till aldrig så att det var så som det var. Som är baden. Men så gick han några år och han kom åter till sommerbygd och bodde av sommerfalkon. Men han blev pura kälkav till han kom in i kursen. Och så att det samma badene sitta och vara inte utveckla alltså. Akkurat det samma faktorna som det här tar han var sorst. Det är så snack var han så igen. Var badene inte liva på sig ord. Och han säger alltså lika så stora glädje som jag har i förrefär. Lika så stora sorg fick i skötten för att sucha till att detta badne det utvecklades inte. Nej, akkurat. Och han tog det så fram som ett döme om det vid inte växa. Det vid inte truva samman vid herran om. Alltså föräldrarna sucha så badne växer och bröjtes och stålat och inte som gott och välja det för som är rilt. Här var inte tarver av nökter. Det blev verande så som det var. Ja, det ja. Det lyst öjla väl. Ja. Och så man inte herren att vi ska männast. Ja, det är klart, det gör han. Vi ska männast som människor. Ja. När Anne är så till att ta i allt kämt allt så är vi hans raböterna. Det var väl det lycka. Det var så lycka väl. Om vi som männast eller trivas väl eller inte och så framvis. Ja. Men det må vara en otrolig... Du vill känna att jag kan själv ta i hand. Släpper att som ett lås och jan är ett här att bära avväxt. Ja. Jag har sett det till att det ska vara ute och bära avväxt. Så avväxtstickare kan vara vi. Ja. Så färgen kan göra att det kan allt som det ber om. Det är något helt understandande. Alltså. Det är helt säkert. Alltså. Det är på några måter öjla vibbredje, Paul. Jo, det är det. Tror att det är vi är öle imes som människor. Men jag vet om människor så mött alla ja nu helt korsan är människor som är öjla vibbredje. Och de tålar slett inte av det som luktar av fördömning. Det är då inte kalla frasar, ja. Och tog följer det så eller viktigt för i okkon att tar vi tåsa kanske säga att tåsa såläsna. Ja. Jag vet att det är ju fullt och helt hansara versk i okkona. Ja. Det enaste vi kunde göra det är att ge honom responsa. Det var honom att hansara kärleka responsa. Tog kärleks relationer här till vissa att inte respons till kärlekan så sticker han upp. Ikke tog at han ikke er til stier, men det han ikke finner attesvær. Og det er det eneste. Det var en av tjattene ute. Det var tjattene ute og Peter og Jesus hittas av stronten her. Det alt ble koka nyer til en av tjattene her. Elskar du meg? Elskar du meg? Og ta var det ungen ive tja Peter at han elskar i seg. Herren elskar i han.
Och det är så akkurat att det här. Jag kommer också om nog tulja att du tar sig om det här. Da han sier her, vi er ene samkomne her i åpenberingen, ja. Han sier at her, om han råser versken hon, og som det gjør, alt er godt som det gjør, men, sier han, jeg har til imot der, at du er færen fra du første kærleggene. Og ta vi atter her som du begynner å lese i 4:13. Ja. At lukka mig kvært det gjør, jeg har ikke kærleika. Ja, men så det ljående malmer et eller klinkende bjøtla. Akkurat. Altså, det bare klinkar her, ikke inni alt, ikke substanser. Dette sier han og skriver at landet samkommer i Efsos, ja. Ja, akkurat. Han sier nekve godt om samkommer her. Dette sier han som helder innom skjøtten og i hånd, høyre håndsøyne. Og kjøttnar jo dere som tesen jo på samkomnar. Han som ganger i middelen hinner tjej, det også stekkene av godlige samkomnar. Jeg var om verkstøyne, arbeidtøyt og tåltøyt. Og at inn i ytlo ikke være talt av det her. Du har rønt tøyre og sier seg være apostlar, men det ikke. Og du har funnet tøyre å være liknare. Du har tål og har haft nekva bæra for en navn som er skuld. Erst av ikke vært trøyt, men ått har vi med det her, at du var færen fra henne om første kærløyga tøyne. Og satt jeg om hver du var fattelen fra, og vent vi, og gjør som og versk som avår. Det det som han minnet deg også. Ja, det var akkurat det her, ja. Det var Efsos var det, ja. Ja, Efsos. Ja. Ja, og det er rannsakende at her. Ja, men det jo akkurat han rannsakende spurningrun. Elskar du meg? Elskar du meg. Hva sier vi? Ja. Ja. Ta i kon akkurat spyr okkom, Paul. Elskar du meg? Hun gjør det ikke utan at det kommer i om alle, ja? Nei, det gjør han ikke utan. Jeg kan ikke minnes, jeg finner ikke den spurningen. Nei. Og hei finner han, så kan jeg ikke opp fra at hun har haft grunn til ivast. Ja. Men Jesus, han ivast ikke i sunne kærlega til Peter, og han visste selv framan undan hver Peter var, men han ville hava Peter att bliva klaran och i syn och virkskiften vi herran. Att det är en kärleksrelation. Och det hände jag Kvitsson. Det är som du säger. Ja. Ta är Kvitsson där och kom. Alltså. Ja. Ja. Ta brötts Peter. Ta brötts gossor. Ja, gossor. Och självan det att förutsättningarna till att brötas tar brott och ställen när vi kommer och läntans in i Löjvansar samkomna. Ja. Ja. Det är helt säkert och vi är här hem någon än. Och vi är vi. Ja. Ännu det fullkomna. Men det fullkomna kommer ju i okkom. Alltså han säger fullkomna kärleke och han säger fullkomna verk. Och han säger alltså till att hela anden kommen in i okkom. Och som jag inte att förklara i morgon heter här till att grunden till att han kan vara i okkom. Hur så kan näka som så heilat som hela i anden vara i en människa som tar i huxa om i självan för allt annat än hela igen. Jo, det tror han själv hever rensa sig ett sted in i mer och i min hjärta som han vill nu blå i här rensa. Och tog kan han ta bygg. Tog kan han lända här och se här bygg vi. Och han bor i kvar en enaste av och här så som du läser här från Moses att han säger vi Herren att jag har gjort det till bostaden. Ja, det var nätt att det som vi låser här. Ja. Säger vi Herren. Ja. Det här självmord, barkmord, godmord som är lite Ja. Tog han bjärka med. Och liva och i hasen här är något helt. Ja, på en måte så kan du ikke få en skilja det som ikke rønta. Og som Arsen Sanger sier, til jeg har trodd til rønta, og vi vet hvor slift jeg satt. Og ta mener han vi at det at
Att det som lyfter tala i om blir en verklighet in och ut lov, va? Ja. Ja, akkurat. Det det som han var inne vid, ja, och i sanchen där. Ja, att det är bara så valsikna att är som jag sagt att sånt och fler. Jag då inte omynda mig ett annat liv än det här liv samma vi har an. Och det att inte öttast. För öttast är mina vägläggar. Ta i huxa i morgon. Nu är det akkurat övrigt. Han är en fullkomn hövspräster som hever samtkänsla vid vägläggen okkara. Och du kan alltid komma till hans här. Men du helt du ster nog så märkligt att han ska säga att här. Men han gör det att han var kvar vid skapningar vid det. Han minns att vi det dos. Ja. Och ljusen av tog så är så nekva som hanker upp ju, ja. Det är akkurat det, ja. Och han säger också i Hebreerbrevet 12 att jag tar ut här och så skutja vittnen runt om bakom. Och han har nämnt det så här troa fäderna och i 11 kapitel, ja. Så säger han till så lät jag kunna lägga av allt det som tänker, säger han. Och synderna som hang så först upp ju jag. Och vi tåler renna, skoje och när fyra sätt. Och så ser han ett år i hävande i egen vända Jesus. Oppas man och folkrummarna troarinnar. Så nämner han det här som är så glädjer om och att han säger som för glädjerna och i fyra hån och lå. Tån och låga kross. Och det kan så bara vara om maken han säger att han glädde sig till att man nu skulle loja tog att han har kommit väldigt glädje. Och det var det av åkken jag säger. Det var det vid er och hansara. Och han bor i åkken. Men vi är här. Och vi skulle bygga till honom. Ta vi flytta hem att vara. Alltså det är så dubbelt gott som det platt jag säger för sig. Ja. Alltså bäget är förra och ta sötna. Akkurat. Det viskar en önt i luvjockare som är så enastandande. Det är en fantastisk tanke att vi är glädje i hans här. Ja, det är vi. Då. Ja. Och jag också om alltså middelbaden som är glädjen till föräldrarna. Det huxar slett inte om det. Det lever bara i kärlekan. Och växa i kärlekan. Och tog säger Jesus att vi är inte ens så bötterna. Kunde inte komma in i ryddegodset. Att det är sådär ryddegods som jag ska säga akkurat här. Men det är så akkurat det här att det är kärleksforholdet. Kärleksrelationen. Som är det som är allt avgörande. Allt värre om. Ja, det var trygg som viskar kärleka som du nämnde, ja. Allt värre om att vara något skapningar, alltså det är hans skapningen, han har ju något skapningar som är fötter i New York, va? Ja. Ja. Det är utifrån tog något skapningen han fer vi okon. Ja. Och det är inte vanligt att gamla skapningen, så att det kan det färre, ja. Det är färre. Det här just inte som så läst, ja. Vi har också ett om Abraham i det god ändå tog lyfte om sonen. Och han har ju Abraham har ju finnet baden vid kärlkvinnan tja Sara, tog att det var en sån nejlöst. Det ville ha en arving. Og da det så ikke finner det ble gammel, ikke finner det arving, så kom Sara ved seg her i alle løsningene. Ja, men du skal få arbeidskjentene som og så får vi og helt, så kunne hun eie, at hun 80 arbeidskjentene, så kunne hun eie badene som kom her. Ja. Men hadde vært han naturlige, halslige løsningene. Men da er så, og det får så usmeld, ja, Sara og Hagar, og usmeld, men han var ikke lyftesonen. Og så kommer god atter, han visste hva han ville. Og ta seg vi Abraham om lyftesonen. Abraham dod ikke suttje da. Så han soffar bare og puffar. Jeg heier bare usme livet for Asjan tøyne, ja.
Det var helt tydligt, det gjorde han inte. Ja. Nej. Det var Ushbel, han blev så mynten av okkara gamla människa, som färre, okkara gamla, det gamla färre. Tog god, alltså han ville bara ha lyftesonen. Det som var omövligt för människor. Så vi vidar sövn här, så var det bara så gamla att alla vån var ute att få några baden. Och så fullkomliga tja Sara, hon var för helt av tog aldrig att hon kunde få baden. Och så ger god undre. Och till lyftesonen, och han som talar om okkara lyfteson, Jesus Kristus. Ja, det är en stantande alltså. Och här är det han vid Rombran 4 säger om Abraham att vad skulle vi ta säga att färre och Abraham var vunnit efter halten om? För Abraham rastkörde av värskom. Hever han akka rösa sig där. Tau ikke fyrir gode. Til hva sier skriften? Abraham tror gode, og tava rokna honom til rattvis. Han viskar honom ver lønne rokna, ikke han nøye, men så nekka nøyra. Men han ikke viskar, men tror han og gjer henne og godlige rattvisan. Honom ver tryggfansa rokna til rattvis. Så här är en helt annan lov. Ja, jag har inte också tankar för, men nu med att läsa det här, ja. Att var Abraham rätt av verskon, här och näka rösa sig fyra. Ja. Och eller rösa sig av. Och jag också att han tar nog god kem till han och tossar vi om lyftesonen, så kom det ju lätt usmen fram så att ja, hade min versk. Ja, och just det som du inte klarar, ja. Så klarar inte att ge åkon en sån. Så nu har vi ordnat det. Han har kunnat rössa av tog, ja. Och tog yngst till han att jag bara usmel här i livet, för jag har sån godsa. Och här är vi, att vi säger, hej är bara och i min oförlösta tillstånd klara att liva fyra goda så är som i eja. Men det kunde vi inte. Det var omkant då, ja. Och tog blev att här tog bättre, men hvis han kunde rössa, så han kunde rössa, men ikke for gode. Tog hva sier skriften, Abraham tro gode, og det var råkna honom til rettvis. Og jeg hadde bare så eisende helt anstandende, da vi leser søvnene om Abraham, så framstendte han ikke akkurat som han øyelige store troer hedkjent. Nei. Men god råkna han disse litt trunna som han tross alt heier. Det var råkna honom til rettvis. Ja. Men det stender også om Sara, at hon fikk en gåan vitspår. Ja. Og i 17, fyrra Petsbrau, kapitel 3, ja. Somleis til koner, vi tekker ikke noen vann og undergivnar. Vi hadde enda tøyre, ikke vilja akta året, kunne være vunner 8 år vi atfer koner søyna. Jeg var ikke hvordan nekve jeg var hoksa med til her, at hva skal konen bruka så et undergivne til, med mannen, til å vinne han. Alltså till henne lov som vinner mannen. Ja. Alltså. Ja, akkurat. Vi nämnde ju Janne om hur vidare vi åker konerna. Och det tar ett höjtsutja röjna apportickar och gött. Och så säger han projetickara. Vi är inte till utvarses. Flattor och han godstas eller kläge. Men dolta människa i hjärstans. Vi är någon spök för att ställa anta. Og for kanskje det prøye som er godlig, ekvelig at øyre barst. Og såleis var det jo også når høyleve kvinner i forum prøtte seg. Det som setter vensynene til godt, og var sin ekne mannen undergivnar. Som Sara var Abraham løyen og kallte han herre, og bøtt henne til varnar, til de gjerrig gava, og øttast ångar aslo. Så her fær hun vitspår for det som hun sier her, da han var utanfor her, og hun hørte herren sier vi Abraham. Ja. Jeg halte bare at det er så veldig spesielt, Paul. Altså, vi synes ikke her i Hebreabrevnen, at vi trygg fikk en Sara kraft, av grunn til at hun var ferdig om til han alter, til hun råkna i han trofastans som har lovet det. Ja. Men ta så lesa søvna. Ja. Ta flenner om du i kujtje, skal jeg fære. Da har vi bare nu gammels altsnåna,
Och Herren talar att, hur fländer du? Ja, men det var han säger. Men ta öttastånd. Ja, ta öttastånd. Det är omvändning. Ja. Öttastånd. Ja, men det är att Gud för så längt och så nej och kärleka. Jag skalt ta ju vid till sån utsikt för vantrik så hjälper han någon. Och bara ta glimt det att sig som så kommer i med röst. Ja. Ja. Det var röst. Ja. Han har hört i ögonen för när det färdas vi antro ta i 42. Ja, häste och 43. Om vetren jag ta januari, februari. Och heter Aren antro ver tidsnira av talarstolen i Benesa. No? Och det var så kött som han får ur Klagsvik. Han var en bönamöte, vet att vi är via Han var en bönamöte i Klagsvik. Det mannakvalitet och för till havnar till torsdagen. Och långt kom mycket kvalitet han talar ibland tidsnira av talarstolen. För senast fel. Tror jag att han huxade och klarade att huxa och var klarare. Men miste förlagen att tala. Ja. Och han säger att han visste nekva koner. Det vet ta sig om det. Som att vunne män så när vi sån appor, alltså. Vi sån mat och liv på. Som man visar till det dolta människa i hjärtan. Ja. Vi är en späck för stilla anta. Jag får kanske en pröje som god äckliga döra barst. Alltså, det var nog det Herren sa i henne. Det att pröje här. Ja. Men han säger han säger att han visste inte om näkran man som har hantan hållit i vonnelserna kom. Nej. Det var väl störst sagt. Men han är runt och tjock kvar. Så att man inte var så gammal som är nu så var han kommen väl upp i fjärsen eller gå. Ja. Och det säger han. Och i minnes det sätter en öliga respekt i mig alltså. Hur en kona kan vara och vinna som man och han ordentlig alltså. Ja. Men det som är vid trunne, Paul, det är att ta råkna du ikke vita själv. Nej, slett. Nej. Nej, du råkna ikke vita. Det er ikke du en ekne møvlag på nærkast som helst måte. Du oppgiver det självan faktisk. Og setter du et allit. Trygg er jo allit, da. Ja. Setter du et allit og herran självan. Og det er verkt som han har gjørst. Det er han som kommer vi godt til noen. Vi eier ikke godt til å gjøre. Nej. Men tryggven allit og at han gjør det. Det er som er så omedelig dyrabarst. Alltså jag har också mina föräldrar så var det bägerliga avkjølsøs. Alltså jag märkte ångant och kjølsøkne. Kanske mamma eller pappa. Nej. Alltså det var så ja, som skriver stenter att det skulle vara uthållt alltså. Vi är sån ögonen för att jag vet bötterna måste inte missfäras. Som de sa då. Missfäras. Ja, akkurat. Ja. Ja, det är det kjølsamt. Jag kommer nu mot ändan av Hesselöten, ja. Ja. Men jag har alltid det följs akkurat lukka som om att det drever samman om det som du börjar i. Ja. Ja. Och det har vi gått av att ända vi. Tog att det var det som det är det som gör utslag. Och gödlorna. Ja. Kärlek gods. Men han säger om kärleken att kärleken fäller aldrig bort i vers 8. Säger han. Men profetagavor där skulle få ända som lös tungetal hon ska alltid på och kunskaper han ska få ända. Tog vi känner i bråten och vi profeterar i bråten. Alltså allt det som vi toggen att göra, det fäller veckan. Ja. Ja. Men så säger man ta i fullkomna kämmer ska allt det som i bråten få ända.
Ta jag var baden, talade jag som baden, hoxade jag som baden, dömte som baden. Men ta jag var med vår lej av ett bandsliga. Och nu så jag vet ju spekliga avklart. Men ta skulle vi så jag andligt landet. Nu känner jag bråten. Men ta ska det känna till fullnar. Ans och I själva till fullnar käntor. Så var det att ta verande. Trygg, vän, kärlöjse. Hese tror jag. Men största av tajmen är kärlöjsen. Ja. Och så säger han i början i kapitel 14 att stävne efter kärlöjgan. Och trai efter den antalliga gavon. Helst efter att profetera. Då han talar I tångon talar inte för människan, men för gode. Anken skiljer han han talar I antan och löntarmal. Men han profeterar talar människan till uppbygging, anmening og trøst. Han som talar I tångon uppbygger sig självan, men han profeterar uppbygger samkomna. Det detta som tångt upp. Ja. Ja. Akkurat. Så gott det att balans är I ödlantøy som vi färg halt vi och jag vet han balans av vi skriftnar ger och vi antan och så vi väl vidare. Akkurat, ja. Jag vet. Ja. Det. Det och han sist för ödlon. Ja. Intill ta fullkomna kämmer, ta vi slår till fullna känt. Ja. Intill ta så häver han dessa imska nöjgavnar till och till att uppbygga kvann annan. Styrka kvann annan och blir styrkt själv I eisen, ja. Så han häver omsorgan allan vägen. Det är att uppbygga sig självan. Jag minns en psalm som gör det lätt till. En gamla, en av de psalmerna, och I psalmerna. Och han gör några så, pris och lov I Herren och syns och lovsång. Nej, han sa värre alla räver. Det en stort psalmer där. Jag minns det gör det lätt till den psalmen. Jag lärde mig att spela gitarr och synka. Ja. Jag var 11 år till jag fick den första gitarren. Och det var det I Höanes kom nerifrån. Och när jag nått 14 var ombyggt. Och förnyr ta näka väl att när krutche och så kom en åter och ta och I nått 14. Av var. Ja. Och hatta var det första noten I gjorde. Vi gitarren alltså. Ja. Och sang. Och då han än? Nej, jag får inte synja nu. Ratten är så tjejlig akkurat. Nej, det kunde vara en ärfär. Ja, men lika mycket att jag minns överst jag visst ner. Pröjse lov I Herren och synja och lovsång. Till nej hans har varit alla det över och gör det också på här så där så att det rikar I att synja då. Ja. Jag minns skulle stå glädde mig innanifrån. Det kändes akkurat som om att uppbygga sig självan alltså. Ja, nämligen, ja. Näka så där. Akkurat, ja. Och det är alltid alltså att vi trångt alltid då. Ja. Ja, det är visst näka vi där bruk för. Ja. Ja. Ska du bena bön av Jakob Paul? Ja, gå för tack för det att vi sitter här. Samman den ena för. Tack för det Anjo som täcker upp och som ger sig att han omärk och som häver till ett hål som krävs. Och vad så gott det här vi slår om människan. Som häser vi till samma vi varje affär vi tar upp. Och kunna glädjas vi föräldrar och hennara och bortkännare sälja den ögonen som är här. Att du är nöjd och inne löjer dig och hinner kärja och torra fram av löjen herre. Och djevet har imon som dig och tjänat här. Ta glädje I hjärsta. Som det alltid är. Ta det till som vinner. Och fär fram till vilje löj vi åkara. Så alla som vi känner det här. Kvarja för vi det då. Och tack för det här. Tack för herre Daniel. Tack för att han har omärkan gjort sig för många år så gärna.
Jeg får med å være vi og jeg så verst. Og det som vi ødlån tog noen verst, Herre, vi bare undras, det skal bare til. Tog Herre, ta i vi tjeva, og kom til hver annan, vi vilja tog noen, og vi tog trygg at det er som skal virke og jeg kom, bæja vilja og virke at det gav vilja tog noen, så hesta vi til bästa som hästas kan. Och det inskär vi bara i rösten för åkara kärro. Och lätcha det i tøyne han gav färd i himlen. Åkara koner som vi har nämnt är det att här rösten kunde de se att det samma om åkon som vi tar se och läsa och vita att du inskär lov i åkara. Ett lov och i kärlek att tøyne og ta kan det ikke være bedre. Det er masse godt og feir okkara. Sjalt om vi ikke mengan feila, og ikke djeva gater og i nøvstart mal til som høyre til til. Takk for Herre, at du vilt at okkara tjonarlø skulle være en mynd av ter og tøyne ekne samkommo av feir i himle. Ta stendte vel til og i lov i okkara at det er verløy. Og vil tillegge noen hette og bia for ødlundheimen som skulle suttje og høyre. Og i Jesu navn, ja. Amen. Amen. Så var hesen parsten av hjertemål kommende enda. Og vi får takke for jokken, og vi Anja Hansen, som tek seg av opptøket og redigering, Ronny Pettersson, som tek seg av Jøvenon, Paul Fære og Kjolver Daniel Adol Jakobsen. Og la meg legge til at parster av hjertemål som her var vært, kan du finne av YouTube, om du hikker av Iktos Sjønvarsp. Og her pasteren, han kommer eisende å være lagt ut av YouTube, og han kommer eisende å være senter av Tjei Kristelig Kringvarsp. Så en annen affær, tusen takk for hesfer.